på Alfa Glas. Vi riktar oss åt både privatkunder och större företag. Vårt samarbete med Byggma är att vi hämtar våra byggvaror, till exempel som smygfoder, även drev, skruv. Och ibland så är Byggma med från början till slut på större projekt. Vi tillverkar till KK-märkta hus. Det ska vara rätt trä och rätt färg. Det viktiga är att det finns hemma. Att om det inte finns hemma, att det kommer i tid. Det är trevligt att vara här. Det ska gå snabbt också. Och att alla grejer finns, och det gör det också oftast. Men vi är här, någon gubbe här varje dag. Vi var på ett lite större jobb och det fattades lite skruv och det fanns inte hemma. Någon på Byggma såg till att någon körde ut det till oss på plats.